Välkomna till min kanal. Idag ska jag fixa middag åt min mamma och min moster. Assalamu alaikum, kusada adibkayga. Waxa u diyaarnaa casho hooyaday iyo habeertay. Vad brukar alltid det man behöver. Man behöver kycklingbuljong, grönsaker, en hel gul lök, 3 potatis och chili. Man behöver inte ha med chili fast ni måste, mamma gillar chili. 1 deciliter mjölk, olja och kyckling. عشرة ضمات حكو كوفنتهاي بصل بطاطا بسباس عانو سليد دورة مرق دجاج iyo خضار. Nu steka potatisen först. هذا potatis داخل بلاوي إنها steka. Nu ska jag lägga i kyckling. Hade dåligt att försöka. Nu blandar jag. Hade jag säga. Nu ska jag lägga i grönsaker. Hade kodara. Nu ska jag lägga 1 deciliter mjölk. هذا حخضره 1/2 deciliter عامة. Nu ska jag lägga lök och chili. هذا حخضره salt och bisbas. Nu ska jag lägga 1 tesked buljong. هذا حخضره halvkando och مرق دجاج. Nu är den klar när det är dags för servering. هذا بسلاطة مرق والعنب. Så här blev slutresultatet. Tack för att ni kollade på min video. Glöm inte att likea, prenumerera, kommentera tills vi har en annan video. Hejdå! عشان تصانعوا صبحته وما سنتينا في ستن فيديو كيجا هلا بنا لايك سين برمنسين كومنتيرسين مع السلامة.